Tjo allihopa, välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt bra med att lära mig för att det mås helt enkelt. Hör någon som pratar bakom och säger min TV min gubbe. Jag fick en förfrågan på Instagram och skickade iväg en hälsning person och det är klart att göra det helt enkelt. Det är en person som heter Ville. Tjo Ville, hoppas att allt är bra med dig och att du mår bra den här vackra och underbara lördag faktiskt. Hoppas att du också har haft en bra dag. Kanske har gjort något spännande, för det kan man skriva. Ja, hoppas att du blir glad för hälsningen i alla fall. Kul. Men vill du styr med i dagens kommentar eller hälsning så får ni jättegärna skicka iväg dig under kommentarsfältet. Så tänker jag skriva ordna det så fort vi kan helt enkelt. Men jag tackar en gång för att ni kollat på video. Ni inte kommer att titta, glöm inte like, kommentera, prenumerera och subscribe på YouTube-kanalen. Så syns vi oss i nästa video. Ha det bäst, hej då!